God morgon guys och väldigt, väldigt varmt välkomna till en ny vlogg. Jag är ute med Bell på en liten runda. Vi ska snart in igen och fortsätta på lunchen. Jag håller på att förbereda lite annat också. Jag tänker så här, koka upp lite ägg så det finns till frukost. Eller man vill ha kokta ägg så här till sidan av maten. Jag tänker typ så här, steka massa broccoli, blomkål. Sen kan jag inte bestämma om det blir kyckling eller fisk till lunch. Vad är jag sugen på? Bror, vänta. Alltså hon är så snabb. Ha? Wild child. Och så försvinner hon in i någon buske. Hejdå. Så här ser planerna ut. Jag ska göra egna pannbiffar på högrevsfärs. Alltså till lunchen nu idag. Sen tänker jag att jag kör lite låg kolhydratspasta på sidan om. Steker en halv halloumi till. Jag kommer steka massa broccoli och blomkål. Men det kommer bli lite av det även till lunchen. Sen tänker jag att jag har ner lite matgrädde och spenat i pastan. Och så bönegroda på sidan om. Och sen koka massa ägg för frukost och så vidare. Här är dagens lunch. Vi har stekt halloumi, väldigt tunna skivor. En krämig pasta med spenat, böngroddar, broccoli, blomkål och egengjorda pannbiffar. Alltså fy bubblan vad gott. Och nu tänker ni, var i helvete är snubben som kör hämtmat till frukost, lunch och middag 7 dagar i veckan? Jag har inte tagit det här mer för att jag vill så här komma in i det för mig själv. Men det är så att jag hör att det låter som så här. Det jag ska säga nu så här, okej, är det något att vara stolt över? Men glöm inte, frukost, lunch, middag, hämtmat, 7 gånger i veckan. Ända sedan årsskiftet, vilket är exakt en vecka sedan, har inte jag käkat en enda måltid som inte är hemlagad. Jag har inte kört hämtmat en enda gång, jag har inte käkat ute en enda gång. Så att, nej men nytt år, en fräsch start, det känns faktiskt asbra. Alltså, jag är absolut segare i kroppen nu, men det vet jag är för att jag liksom jag absar på skit. Min kropp är van vid att få i sig så mycket skit så att så här abstinens. Nej men så här kvällarna, alltså jag är helt slut i huvudet, men det blir ju så den första perioden, sen vet jag att jag kommer må 1000 gånger bättre. Hej igen guys, maten var så jävla god alltså. Jag kan laga mat, jag tycker inte det är tråkigt. Alltså jag är inte den kreativaste i köket, det är inte, men liksom jag kan laga mat i alla fall. Och jag tycker det är så tråkigt att jag så lätt fastnar i den här hämtmaten. För att så här, man mår så mycket bättre i själen när du lagar din mat själv. Du vet vad du får i dig, alltså så här, det är inte bara massa skit i maten liksom. Men hur som haver, vi är på väg ut till Marcel nu faktiskt. Ni bara, oh my god, vad är det som händer? Som jag nämnde i The Sims-videon, jag och Marcel blev ju utsatta för en misshandel, ja men, över ett år sedan. Och nu här i januari så kommer det bli en rättegång angående den misshandeln. Så att jag ringde faktiskt Marcel, alltså typ så här 5 minuter efter jag hade fått veta att det ska bli en rättegång. Och sa det att vi borde bara liksom inte tänka på allt annat som har hänt, ses och bara fokusera på att samtala. Vad minns Marcel? Minns han någonting som jag kanske har hunnit glömma? Vad minns jag? Minns jag någonting han kanske har glömt? Som sagt, det är över ett år sedan vi blev utsatta för det här. Så att jag tycker vi bör ses, prata, hjälpa varandra, fräscha upp minnet och liksom hela den biten. Sen jag har faktiskt aldrig varit på en rättegång. Jag tror inte Marcel har varit på en rättegång. Och jag menar, alltså jag kan tänka mig att det absolut kan bli jobbigt. Läskigt. Så jag tycker liksom att oavsett vad som har hänt in the past, jag och Marcel borde bara fokusera på att föra en dialog och finnas här för varandra den här lilla perioden nu runt själva rättegången. Imorgon har jag och Marcel möte med vår advokat. Vi har samma advokat, så att de frågade om det var okej att de bokade in oss på ett gemensamt möte. Och jag bara, alltså, så här, självklart,
är det okej för mig. Alltså så här, inga problem alls. Så att nu åker vi ut till Marcel, tar en mysig promenad med hundarna. För er som har missat det, Marcel köpte ju Bells syster. Så att Marcels hund och min hund är syskon. Och ju med att jag och Marcel inte umgås längre sen i, vad var det? Jag tror det var augusti vi satt oss ner och liksom hade ett så här seriöst, vuxet, moget samtal och liksom klippte bandet. Nej men hundarna har ju såklart inte setts sen dess, vilket är ett halvår sedan. Så att det ska bli jättekul för hundarnas skull. Alltså jag menar, de kommer bli jätteglada, det betyder jättemycket för mig. Så att ut till Marcel, promenad med hundarna, prata lite viktigt allvar och sen rulla hem igen. Kolla, hon är lika söt som sist. Så länge sedan. Välkommen! De har lekt som fan, vi har hunnit gå en sväng. Belle, du behöver inte skita henne nu bara för att kameran kom fram. It's your sister. Marcel har hon inte heller glömt. Belle, nej. Kolla. Hej Molly. Nej, alltså Belle har varit så ivrig. Alltså båda blev superglada. Vi har hunnit gå ett varv nu. Vi brukade gå här förut så att det var så här. Gå en gammal promenadstig igen, jätteskönt. Absolut, det är lite flåsigt men jag har klätt mig varmt. Jobbigt är när man blir varm och har liksom klätt sig varm. Man vill ju bara klä av sig. Så här, för att man är så varm att man bara, då blir man ju dödssjuk. Sen hade jag inte tänkt så här att jag och Marcel nödvändigtvis måste vlogga. För jag blir så här, vi har setts för något mycket viktigare och seriösare än att vlogga. Men sen blir jag så här, ni har ju kommenterat alltså dagligen över ett halvår så här, när får man se Marcel? Så jag blir så här, står han en halv meter från mig ska han inte säga hej. Alltså någon måtta får det va. Hej Amish guys. Hej guys. Jag orkar inte. Nej men vi har verkligen så här pratat igenom allt som hände. Marcel har verkligen fräschat upp mitt minne för att det vet vi alla hur det minnet är. Så att nej, det känns skitbra. Så att imorgon när vi två ska på möte hos våran gemensamma advokat, då vet vi liksom med 100% det här hände. Och tack och lov kan man faktiskt säga, så samma kväll som misshandeln skedde så spelade jag in en video hemma där jag verkligen berättar hela historien, alltså så här, från början till slut vad som hände. Så att självklart, Marcel har redan kollat den videon, asnice, jag måste kolla den också. Det är verkligen den det jag har tänkt på ikväll. Det är så här, jag mår bra, visst jag har ont i kroppen, det har jag, men jag är okej på det sättet. Marcel, alltså nej. Alltså jag tror det är nog det absolut värsta du kan göra mot mig. Vill du komma åt mig, familj och vänner, alltså det är nog det värsta, nej. Liksom, det blir skämmigt om man ska komma dit och bara säga, jag minns inte. Sen inte får vara sån, men det är ganska naturligt att man inte minns. För att ja, såhär, förtrycker man då? Ja, man förtränger det för att såhär, man mår dåligt, man tycker det är jobbigt. Och sen som sagt, det är över ett år sedan. Jag menar, jag kom knappt ihåg vad jag gjorde igår. Ska jag minna alla detaljer från en händelse för en år sedan? En händelse som dessutom liksom, ja men såhär, verkligen har påverkat min vardag. Det är inte rimligt. Erkänn guys, hur konstigt kändes det inte att se mig och Marcel satt tillsammans i bild? Det var ju trots allt ett halvår sedan. Det jag tror att folk inte riktigt tänker på, för att det märker man ju sen när man jobbar med sociala medier. Folk vill ju gärna dra den mest dramatiska slutsatsen som går, för att det blir mest spännande för er då. Så att konstigt beteende, men jag förstår vad det grundar sig liksom. Och det jag vill komma fram till är att jag tror inte många tänker på att jag och Marcel, alltså vi har aldrig någonsin, alltså någonsin haft ett så här riktigt bråk. Så att när vi liksom ses efter så här lång tid, det blir inte stelt, det känns inte konstigt. För vi har aldrig bråkat, varför skulle det kännas stelt? Vi är liksom, vi är två människor som av diverse anledningar liksom bara så här, vi kanske inte ska umgås just nu liksom. Så att det kändes jätte så här uppfriskande att träffa honom igen. Han kändes glad, positiv, kul att se att han mår bra. Molly verkade må riktigt, riktigt bra hon också. Och som sagt, vi träffades för ett seriöst syfte och jag känner att jag fick ut det jag förväntade mig av att vi skulle ses. Förstår ni vad jag menar? Om du ser det här Marcel, tack så jättemycket. Det känns mycket tryggare nu inför mötet med advokaten imorgon. Fast det jag egentligen är så här gladast över det att man fick se hur glada Belle och Molly var i varandras sällskap. Det verkligen så här värmde i mamma hjärtat väldigt, väldigt mycket. Som ni förstår nu så ska jag givetvis raka vägen hem och spela The Sims.
Jag är ju verkligen, som ni nog har märkt, en periodare när det kommer till The Sims. Antingen spelar jag det typ såhär hela dagar helt manisk, eller så spelar jag det typ inte alls. Nu kan man ju minst sagt säga att jag är i en period där det spelas väldigt, väldigt mycket. Ni som spelar The Sims, ni känner till Origin. Heter det Origin, Origin, vad fan heter det? Skitsamma, det är som en typ såhär nedladdningscentral för EA Games spel. Och fan vilken rea det är där nu, oh my god. Jag har ju alla expansionspaket för jag tycker att såhär, de vill jag ha, det känner jag. Sen typ såhär game pack och stuff pack och allt det där, det kan jag köpa om jag känner att såhär, det där är roligt, det vill jag ha. Sen är jag inte såhär att jag måste allihopa, men jag kikade lite idag i shoppen och det är fan rea på typ allting. Alltså jag köpte 4 nya game packs idag, eller om det var stuff pack, skitsamma, 60 kronor styck. Väldigt aktuellt. Okej Amir, varför sitter inte du och spelar? Jo, jag kommer hem, startar igång datorn, ska precis börja spela. Tror ni inte batteriet på min datormus dör? Så, oj det gjorde fokusen också. Alltså jag orkar inte mer. Så att nu ligger datormusen på laddning och liksom blir människa igen. Men alltså vet ni vad jag gör istället? Förr i tiden nöjde jag mig faktiskt med att spela The Sims och när jag inte spelade, då spelade jag inte. Men alltså nu är det på nivån att spela inte The Sims, då sitter jag och kollar YouTube-videos när andra spelar The Sims. Jag behöver Jesus. Whoops. Also, I know a lot of you guys are starting school this week. I think my sister starts school on Thursday. Med tanke på mötet med advokaten imorgon så borde jag dock vara lite seriös och passa på, nu när datormusen ligger på laddning, att faktiskt titta igenom hela den här videon som jag filmade då. Ja men såhär samma dag som misshandeln. Jag gör det så det är överstökat för att det lär bli jobbigt. Det kommer bli först och främst hatbrott för att de uttryckte väldigt tydligt vad de tycker om homosexuella killar. Det var de verkligen jättetydliga med. Guys, vet ni vad? Jag måste erkänna. Den är typ, vad är klockan Vanna? 10? Ja. Oh. Den är 9:20. Alltså jag har bara suttit och spelat The Sims sen jag kom hem, det enda jag har gjort. Jag har varit ute med Bell såklart, fixat middag. Men det är verkligen det enda. Jag har bara spelat The Sims. Jag har inte ens stängt av spelet, det är fortfarande igång. Men insåg jag precis, jag bara gud jag måste avsluta vloggen alla. Alltså, gud vad jag är dålig. Ja, tack snälla för att ni har mys med mig idag. Vi syns imorgon med en ny video. Bye!